Till befälhavaren M. Joke på rymdskeppet XB-31. Detta är interplanetära styrelsens ordförande. Jag har av styrelsen ombetts att personligen överlämna era instruktioner via denna kassett. Vid ankomsten till planeten Simius ska ni söka rätt på den föregående expeditionen, ta hand om deras forskningsresultat och överföra dessa till er egen databank. Ni ska sedan fortsätta forskningen på Simius. Under tiden kommer interplanetära styrelsen att inbjuda politiker till vårt rymdforskningscentrum. Vi i styrelsen har stora förhoppningar att han kommer att förstå vårt enorma behov av en utökad budget för att kunna exploatera Simius. Under Simius asteroidbälte. Under Simius asteroidbälte. In i zon 2-3. Zon 2-3. Sektor A. Sektor A. 7-0-2. 7-0-2. Vi lägger om kurs. Ja, då lägger vi om den i 3-2. 3-2. Fråga. På B5. B5. Rymdskepp BX-31 till jordkontroll 3. Ja, vi ligger i en exakt vinkel av 6 grader. Samtliga värmesköldar är uppe. Hastigheten 0,35. Vi går strax in i zon 23, sektor B. Så vi kommer att tappa kontakten med er. Men går allt bra, hörs vi igen om 4 månader. Klart slut. Jag tror faktiskt att jag kommer på lösningen här för det här problemet. Hur länge söktes en planet med viktiga mineraler? Som järn, koppar, uran och så vidare. Och nu verkar det som att vi skulle ha hittat en. Dessutom så verkar det vara en bra miljö för oss människor. Men kan du lösa svälten? Den är ju mer akut än överbefolkningen. Ja, det är klart. Men planeten ser orolig ut så att tror säkert att det ska gå bra att starta odlingar. Ja, det tar ju tid att göra forskningar borta och enbart åka dit tar ju flera månader. Ja, men vi har ju... Vi har ju redan skickat iväg 3 expeditioner. Den första expeditionen startade ju för ett år sedan nu. Men eftersom vi inte kan få radiovågorna att gå runt solen så måste ju vänta tills jag får återresa innan vi får kontakt med dem. Då borde ju förresten ha gjort av dem för en... 4-5 månader sedan. Men det här projektet känner jag inte till. Jag kan inte påminna att vi har gett någon tillstånd till det. Och en sak, jag får absolut inte komma ut till allmänheten att jag startar utan regeringens samförstånd. Vi sitter illa till nog ändå som situationen är idag. Kavallring, vi har verkligen sett till att det här hålls hemligt. Vi blir hit just för att vi tror att det här projektet det kan komma att hjälpa ditt parti ut ur krisen. Det är valen snart ett år och då behöver du något nytt och slagkraftigt att komma med. Jag tror att du har stor chans att få ett nytt förtroende. Mm. Ja, men är det inte väldigt kostsamt det där? Jag menar, är det värt att satsa så väldigt mycket? Det är inga stora kostnader här om man jämför med vad ni lägger ner på försvaret. Och den här forskningen kommer att förränta sig. Det kommer att bli en fruktbar industri och när en ny planet ska kolonialiseras så behövs det arbetskraft. Och tänk på vad många rymdskepp som måste byggas. Det kan bli fart på de statliga rymdresorna igen. Och, jag menar, folk har ju tröttnat på Mars och månen och kan omkring det. Så att, menar, på Simius där kan man röra sig lätt och ledigt utan någon besvärande rymddräkt. Ja, det är konstigt i alla fall att man måste ge sig ut i rymden för att lösa problemen på jorden.
Ja, så tillrör det har blivit här på. Så är det inte lätt. Det är bättre att börja om på nytt igen. Ge mig en sån här nytt hopp och en ny riktning. Ja, du kanske har rätt. Nu borde ju faktiskt ge människor någonting att se fram emot. Ja, just det. Vi ser ganska optimistiskt på det här projektet. Och vi kommer att lyckas. Det kommer att bli en stor bedrift för vetenskapen. Ja, och tänk på vilken betydelse det kommer att ha för ert parti att ha varit så banbrytande. Vi kommer att gå till historien. Mm. Inte bara ert parti. Hela vårt land. Ja, hela världen. Ja, men jag tänkte på att det är rätt farligt med de långa resorna. Det kan ju hända en massa saker. Ja, det kan vara lugn. Vi har varit mycket duktiga astronauter. De är väl utbildade och införstådda med sina uppdrag. Vi har faktiskt en lång kölista på frivilliga som gärna ställer upp. Vi kan i princip skicka iväg hur många expeditioner vi vill. Ja, det låter bra det här. Men när kan vi släppa ut nyheten? Ja, någon av expeditionerna bör ju höra av sig när som helst. Ja, jag tänker på valupptakt. Vi ska ha en presskonferens till veckan. Jaha, men då kommer vi höra av oss. Ja. Ja, var så säker. Ja. Vi hör av oss till veckan. Han stod och viftade med armarna. Han försökte väl ha varnat er. Varna oss? Vadå varna er? Jag till att leta henne. Det är din kamrat här utanför. Han verkar sjuk. Han är konstig på något sätt. Sjuka är vi allihop.
Förresten, har ni inte mat i rymdskeppet? Stick och hämta lite käk. Så klarar vi oss en vecka till. Det var väl att du kom. Du kan ju ta rätten där inne, va? Det kommer att bli ett stort ögonblick, inte bara för vår parti, utan med all säkerhet även för jordens framtid. Men är det verkligen möjligt att genomföra ett sådant stort projekt? Ja, utan tvekan. Vi har ju drivit en noggrann forskning och tagit alla och oberäknade fakta. Vi är ett skickligt team med de bästa vetenskap som finns som har kunnat vara med och genomföra det här. Rymdprojektet. Jag har fullt förtroende för den faktiskt. Men det måste finnas uppenbara risker. Ja, jag vill påstå att det finns mer risker här nere på jorden. Se bara på plutoniumläckagen. Vi tror inte att vi politiker är så tokiga att ge oss in på saker som vi inte tror oss klara av. Ja, vi har nu skickat iväg en fjärde och en femte expedition till Sinus. Och jag är övertygad om att vi kommer få ett positivt besked från våra rymdfarare, vilken dag som helst.